I torsdags röstade Svenska Akademin emot att utesluta ledamoten Katarina Frostenson. Därefter valde tre ledamöter att lämna akademins arbete i protest. De åtta ledamöterna som vann omröstningen och som alltså röstade för att behålla Frostenson ska på onsdag mötas för att diskutera situationen. En av dem som inte tyckte att Frostenson skulle uteslutas var den tidigare ständiga sekreteraren Sture Allén. Han är positiv till att kungen har sagt att han är beredd att ändra på situationen. Alltså det som är intressant är ju egentligen att akademins beskyddare som är kungen har uttalat sig positivt, sagt att akademin är en viktig instans och att han är beredd att medverka till att man ändrar på situationen. Det tycker jag är dagens eller gårdagens behållning. Han är ju akademins högerbeskyddare så att något inflytande måste han ju ha. Ledamoten Sture Allén säger till SVT Nyheter att de åtta ledamöterna ska träffas på onsdagen. De ska bland annat diskutera Sara Danius förtroende bland ledamöterna. Sture Allén säger att Sara Danius är oerfaren eftersom hon var ledamot väldigt kort tid innan hon blev ständig sekreterare.